Då börjar vi med att öppna och skapa nytt. Och här kan du till exempel välja ett A4. Och på den här ska vi då lägga 3 eller 4 bilder, tänkte jag. Så då hämtar jag en bild först. Och vi väljer... Vi tar en fin bild på en Amazon. Och ni ser, hela bilden ligger här i ytan. Och jag väljer Command A för att markera hela bilden. Sen kan du ta Command C. Och sen väljer du bakgrunden. Och där tar vi Command V och bilden kommer in. Men sen måste du gå upp och redigera och ta omvandling och ta skala bilden. Och här ställer du in storleken. Och så sätter vi bilden och vi tar enter och sätter fast bilden. Nu har vi lagt vår första bild på collaget och jag hämtar en bild till. Och här har vi nästa bild på den fina bilen. Jag tar Command A, markerar hela bilden. Command C, kopierar bilden. Går till collaget. Och tar Command V. Och där kommer bilden in. Återigen, redigera. Omforma. Skala bilden. Och sen för att få den lika stor så kan du lägga den på den gamla. Det går att mäta också, men det här enklaste sättet att bara vända ögat så. Dra ner den. På samma sätt och så får du hjälplinjer här i Photoshop så att det blir rakt. Du ser på lagren här var någonstans du befinner dig. Om du markerar bakgrunden så kan du sedan markera färg här. Hämta svart till exempel. Okej. Ta färgpytsen och hälla så får du en annan bakgrund också. Och du kan lägga på 3, 4 eller 5 bilder. Det bestämmer du. Detta tänkte jag kunna vara en bra uppgift med valfri tema.